Kvinners frihet hemmes ikke bare av kriminelle, men også av ytterliggående islamister som har fått økt makt I disse områdene. Tjenester I dag har mer gemensamt med de länder där islamisterna skrämmer folk. I, säg Afghanistan eller Turkiet eller där islamister är starka. Så är det på samma sätt I vissa bostadsområden I Sverige. Finns det ett organiserat moralpoliti här? Absolut. Alltså de säger det öppet. Det var ett stort möte en gång jag råkade lyssna på när jag gick förbi Spånga IP. Ett sådant stort möte. Och då säger en talare. Och de går på våra gator I sina korta kjolar och förelämpar oss. Och vi bara stod helt chockade. Det finns moralens väktare som spottar på dem. Som säger fula ord till dem. Som säger, det var en flicka som hade jeans men hon hade alltså sjal och kappa men hade jeans. Då är det en landsmaninna som säger till henne, hör du flickan varför går du naken?